Fake, skoj, lurendrejeri, spratt, practical joke, prank. Om det är för roligt för att vara sant är det förmodligen ett prank. Pranks i konsten, pranks på nätet, pranks på film. It's so terrible that I thought it was a prank too. Vem kan man lita på när alla luras? Välkomna till en ny säsong med KOBRA. Att spela någon ett spratt, att luras, att skoja, det har folk gjort i alla tider. Practical jokes eller pranks innehåller ofta ett element av förnedring. Idag är nätet spelplatsen. Vi fullkomligt dränks i skoj, bluff, fake och folk som försöker skrämma en. Men det är inte bara du och jag som går på de här minerna, utan även stora nyhetsmedia. Hur har det blivit så här? Är det nu svårare att avgöra vad som är sant och falskt? I KOBRA ikväll, du kanske blir lurad eller inte. 2 januari i år. 37 döda av överdos efter att cannabis blivit lagligt i Colorado. Ett skämt som kostade Beatrice Ask lite av hennes heder. Dagen efter avrättade ministern i Nordkorea uppäten av 120 hundar. Ett prank som gick jorden runt. Ibland är det privatpersoner som lurar medierna. Ibland är det reklam som lurar oss. Det finns ingen bläck, det finns bara en Tommy Nilsson. Är det riktigt konstigt är det ofta en konstnär som har varit i farten. Den universella ursäkten? Vadå? Det är bara på skoj. Några som utnyttjar det här, det är aktivisterna The Yes Men. Faced with some really massive lies. The lies that are told by, for example, oil companies with the help of ad agencies. The lies that would make us think, or that would have us think, for example, that it's a good idea to drill for oil in the Arctic. Massive lies. Det är en mörk värld vi lever i. Alla ljuger. För att avslöja exempelvis storföretagens och regeringars lögner har aktivistduon The Yes Men iscensatt flera lögner själva. Det här är Jude Finistera, talesman för Dow Chemicals, en av världens största kemiska företag. Han är på väg till BBC för en live-intervju. And you're watching BBC World? Our main headlines. Should I typically just look right into the camera? Okay. Som ni ser verkar Finistera lite extra nervös. Egentligen heter han Andy Bickelbaum och vad BBC inte vet är att han är en del av The Yes Men. I rollen som Dow Chemicals talesman tog Bickelbaum på sig ansvaret för katastrofen i Bhopal 1984. I'm very happy to announce that for the first time Dow is accepting full responsibility for the Bhopal catastrophe. Och lovade mitt i direktsända BBC att företaget skulle med $12 miljarder försöka kompensera alla de över 120 000 personer som drabbats. Just to reiterate what Jude Finistera
the spokesman for Dow Chemicals has just said. Oh my God. Accept responsibility. Oh my God. The offense in Bhopal. I'm gonna have a serious nervous breakdown now. Den falska nyheten slog ner som en bomb. Dow accepts responsibility for Bhopal, spokesman. Where is that? In Reuters. Hello? Yes, this is Jude Finisterra. Yes, could I ask you to hold for a moment? They know. So now, I guess, I just basically come clean, right? Well, I wouldn't say it's a hoax. It's an honest representation of what Dow should be doing. So your real name is Angie, right? Yeah. Hello. Did I? But the yes men had struck again. Looks like a special edition of the New York Times. Until you start reading the fake front page. New Yorkers have been punked. What? The Yes Men har genom åren iscensatt så många lyckade pranks att man kan se dem som banbrytande pionjärer. It's a fake. The U.S. Chamber of Commerce says it was victims of a hoax by environmental activists. Med sin unika blandning av humor och politik lyckas de förändra världen bara genom att luras. This guy is a fraud, he's lying. Folk kanske blir arga och sårade, men tvingas tänka till, vilket är hela poängen. People can be critical of humor and say you're not serious enough. That's fine. They may be right. We want something that's going to be able to save a human being no matter what Mother Nature throws at him. People who might not listen to the serious person talking will hear the humor, will hear a good story that's being told. The question is, where do you place, where is the lie? Who is telling the lie? Sometimes lies can be really subtle. What we usually do now is work with activist organizations who have campaigns, who are trying to get people to listen and have a harder time because they're serious. And so then we try to inject a little bit of humor, get the media to cover it in a funny way, and then they get their message out there in a slightly different way than they usually do. Var folk mer lättlurade förr? Det tyckte i alla fall syskonparet Jack och Lee Ruby. Under mer än 20 års tid försörjde de sig på att göra avancerade försäkringsbedrägerier. Med falska bevis och inspelade filmer lurade de försäkringsbolagen. Men 10 års fängelse förändrade allt. Nu gör de konst av sina gamla brott. Med hjälp av förfalskade bevis, arrangerade inspelningar och annat lurade syskonen Jack och Lee Ruby försäkringsbolag på stora pengar ända sedan 70-talet. Men frågar man hur bedrägerierna gick till får man svaret: I don't want to talk about the scams, if that's all right. Well, we understand. I understand. I don't know if you guys understand it. Thanks, I'm glad. Och det finns heller inte några bevis kvar. Ett fotografi som arrangerades 1975 för att lura till sig pengar är allt som bevarats. This is the original shot. Yeah, that the whole film is based on. This is actually in Troy, New York. Just det här bedrägeriet gjordes för att hjälpa en vän som behövde pengar när hans butik höll på att gå i konkurs. So we set up a robbery so that he could get insurance money to get the liquor license and open a bar instead. Jack och Lee Ruby var skickliga på sitt arbete. Vännen fick sin bar och snart var det ett heltidsjobb att luras. We always set things up so that there was a mystery to it, so it could be thought of in several different ways. And this was fun. That's why it's nice that there is this aspect to it now. But ever since menopause set in, I can't take the stress anymore. So I don't blame it was a young person's game, Jack. Absolutely. Absolutely. There's no question about that.
När åren av oro tog ut sin rätt, runt millennieskiftet gick någonting snett i Australien och de dömdes till 10 års fängelse. Och kanske var det deras lycka. We certainly could have fared a lot worse, but it caused us to rethink, it caused us to take a turn. I fängelset började Jack intressera sig för samtida konst. Han läste konstböcker och såg hur många konstnärer arbetade på ett sätt som liknade hur de gjorde sina bedrägerier. A lot of it began to seem more and more similar, and I became curious that perhaps there's a more legitimate approach to something that's very much what we're doing anyway. My fingers aren't working very well. Genom sin advokat kom de i kontakt med Brooklyn-konstnärerna Yves Sussman och Simon Lee och ett samarbete tog form. If you're creating evidence for insurance scams or insurance claims that didn't happen, it's all about insinuating a story that people have to follow, and I think became very good at that, and so that probably it can't be too clear, too obvious. Then they will exactly. Yeah, and so it's all about suggestion, the power of suggestion, which art is about. Så med utgångspunkt från det här gamla fotografiet skapade syskonen Ruby sin debutfilm. Eftersom de satt i fängelse på andra sidan jorden var det Eve och Simon som gjorde förberedelserna. Men förra sommaren var de fria och konstverket kunde spelas in här i Jersey City. I think you see it quite nicely in this shot, and that's the angle we're looking at. So we shot here for 2 days, and it was a great experience. Someone told me to get that. Take a vacation here. Okay. Konstverket består av 2 skärmar med 2 parallella skeenden och en mystisk plastpåse som byter ägare. När det premiärvisades på biennalen i Frankfurt i vintras gjorde det stor succé. I could never have imagined that it would get the response that people come up and say such complimentary things at times that you really feel that, I don't know if that's a bit extreme, and I don't know, this is not genius. This is not genius. We kind of joke a little bit that, you know, they lived the life of fraud, and they continue to live the life of fraud in the art world, because the art world is... I don't know. I don't buy that at all. I actually think they're very good artists, and most people have been extremely receptive. That's not what I'm implying. I'm implying that the art world, you know, there's a certain fraudulence in the art world, and it sort of thrives on it. Ja, helt lätt har det inte varit att ta steget från den kriminella världen till konstens. Och kan konstvärlden verkligen lita på dem? We had an incident, which I don't think they had anything to do with, but about 6 months ago, we went outside and someone had torched our truck, like lit it on fire. They had burned up our truck. And I think Jack and Lee knew we were having a little financial difficulty, and I think maybe they thought we were doing us a favor. But the irony is, we had terrible insurance, so we were not able to make a claim for the truck. So do we trust them? More or less. Did they burn our truck? I don't think so, but I don't know. Konstnärer älskar att ifrågasätta verkligheten och att luras. Ibland är en pipa, ibland en pissoar. Men oftast är den någonting annat. Som tur är så kan man numera köpa det här pillret. Jag hittade det själv på ett konstmuseum. Och tar man det så förstår man direkt vad modern konst är. Och då kan man avgöra om någonting är på riktigt eller om man är utsatt för ett prank. Lady Gaga praktiserar Marina Abramovic-metoden under ledning av konstikonen själv i en slags skämtversioner av hennes klassiska performances. Efter 2 år avslöjade Abramovic att hon bara drivit med Lady Gaga. En näsknäpp för popartisten som missförstått sin betydelse i konstvärlden.
Konsthögskolans rektor Måns Wrange har lurats framgångsrikt i åratal. Som ett konstprojekt har han låtit fabricera och sprida rykten över gränsen mellan San Diego i USA och Tijuana i Mexiko. Ett rykte måste dels vara en bra story. Men det måste också vara trovärdigt. Och där ligger utmaningen. Alltså det kan inte vara för fantastiskt, för då tror man inte att det har hänt. Men blir det för vardagligt, då är det ingen som är intresserad av att sprida det. I alla tider har konsten försökt lura oss. Till exempel att 2 dimensioner är 3 och att döda ting lever, eller att levande ting är döda. Illusioner är konstens formulär 1A. Men för att bli en konstprankster med världsrykte finns 3 riktigt bra metoder. Den mytiske graffitikonstnären Banksy lät en trött farbror sälja hans verk billigt till Central Park. Ingen var intresserad. Medan den helt påhittade konstnären Nat Tate sades vara kompis med David Bowie och såldes dyrt på Sotheby's. Marcel Duchamp, som under namnet Richard Mutt lämnade in en upp- och nedvänd pissoar till en konsttävling år 1917, är kung av denna prankster-genre. Utan hans pranks i början på 1900-talet så hade vi inte haft den konst vi har idag. Konstfackseleven Anna Odell spelar psykotisk på Liljeholmsbron 2009 och får igång tidernas psykiatridebatt. Även konstbegreppet hamnar i fokus. Anna Odell, välkommen till Aktuellt. Ja, tack. Du, vad säger du om Siv här som vi hörde på? Anna Odells projekt skulle jag säga att det är ett typexempel på en konstnär som lurar fast har ett syfte med det. Så i så mått var det ett väldigt framgångsrikt pranks. Den världsberömde fotografen Robert Capa var från början ett prank. Den okände ungersk-judiske fotografen Endre Friedman fick inget jobb i 30-talets Nazityskland. Friedman skapade en persona, en tuff och stilbildande amerikansk krigsfotograf kallad Robert Capa, och spred ut ett rykte om att denne Capa skulle komma till Paris. Plötsligt blev den judiske fotografen överlupen med jobb och grundade fotobyrån Magnum. Måns Wranges ryktesspridning har kanske motverkat rasistiska fördomar mellan grannfolk. Men det är svårt att kontrollera, för även positiva rykten kan utvecklas hur som helst. Rykten förändras, de är organiska. Alltså, det är som viskleken, att man börjar från ena sidan korridoren och sen har det blivit något helt annat. Men hur känns det då att inte kunna kontrollera utfallet av ditt projekt? Ja, men idag är det ju ingen som kan kontrollera kontexten. På tekniska högskolor i Sverige kallas pranks för spex och har en lång historia. Kanske lite för lång. MIT är världens främsta tekniska universitet och här gör man extremt avancerade pranks, så kallade hacks, och har till och med samlat dem i ett särskilt galleri. So an MIT president once said that getting an education from MIT is like drinking from a fire hose. Some MIT hackers took this literally and decided to hook up a fire hose to a working drinking fountain on campus. MITs elever tycker om att skämta med byggnader. So that's the MIT Great Dome. Den stora domen får utstå mycket. There's been a police car, fire truck. It was changed into R2D2. Här har en skyskrapa programmerats och blivit ett Tetris-spel. That was the worst. Som med alla pranks är det viktigt att ingen kommer till skada. Man ska ha lite roligt och helst inte åka fast.
You shouldn't leave any trace. You and your buddies committing crimes together is actually like a really good bonding experience, and it's really cool to be able to point to something and say like, yeah, I did that. Det är en biograf i Los Angeles och alldeles strax om en dryg timma så ska det vara midnattsvisning av en film som heter The Room. Allmänt ansedd som en av världshistoriens allra sämsta filmer. Men ikväll så ska det vara utsålt. Den här filmen är producerad och regisserad av en man som heter Tommy Wiseau som också spelar huvudrollen i filmen. Och den är faktiskt osannolikt dålig men har ändå blivit en kulthit. Samtidigt kan det vara så att alltihopa bara är på skoj. We discovered it probably a year ago, and this is our second time coming to a showing. We brought my sister along tonight, and we just find every part of the movie absolutely hysterical. It's kind of like our Bible, just a little bit. There's so much sincerity, more sincerity than you see in really good films. There's just not the talent and the execution behind it. I think it's a drama, but it's so terrible that it's funny, so it's a comedy, you know? But I honestly couldn't tell you exactly what the movie is about, I don't know. The Room är en film om Johnny, en givmild, ambitiös och god människa som blir sviken av alla i sin närhet. Främst av sin blivande hustru Lisa och sin bästa vän Mark. I did not hit her. It's not true. It's bullshit. I did not hit her. I did not. Oh, hi Mark. Den är fylld av dåligt skådespeleri. You know what they say, love is blind. Det sägs häpnadsväckande saker som aldrig får någon riktig uppföljning. I got the results of the test back. I definitely have breast cancer. Samtidigt finns snygga filmreferenser. James Deans berömda replik från Ung Rebell You're tearing me apart! blir till The Rooms skådespelarmässiga och känslomässiga höjdpunkt. You are tearing me apart, Lisa! When something is that terrible, you know, it enhances your life. You bitch! Det var Entertainment Weekly som först uppmärksammade att The Room var på väg att uppnå en alldeles egen status bland världens sämsta filmer. Det var 2008 och sedan dess har fenomenet bara växt. There's a movie that's been called the Citizen Kane of bad films. They said it's the best, worst movie ever made. It is like no experience you'll ever have. Den har visats på olika tv-kanaler på 1 april för att den är så osannolik. Det har ryktats att någon annan kan ligga bakom filmen. Kanske en känd regissör som vill skoja med oss. There are some people who think that it's some kind of a prank. I mean, it's so terrible that I thought it was a prank too. But, you know, I like to think that he was trying his best. And this is what he got. I don't think you could purposely create this. I don't think you could without it being obvious. Yeah. So it's not a side project by David Lynch. He wishes. Yeah. And they actually built a green screen setup right there to mimic a rooftop. Greg Sestero spelar filmens Mark och gav upp sina skådespelarambitioner efter upplevelserna med The Room. Explain to me. I mean, in your words, what is this movie? What is it? It's really hard to describe. I think it's more of an experience than it is a movie. It doesn't really follow any sort of structure that cinema has laid the groundwork for us to follow. And I think that's what makes it so liberating, is that it does everything differently than what mainstream films are. Greg har nu skrivit boken The Disaster Artist. Det är en bok om Tommy Wiseau och en lysande skildring av kampen för att lyckas i Hollywood och falla platt till marken. You're thinking all the time, is this for real? Yeah. Or is this...
Yeah, exactly. We wonder if it's just the joke's on us. And it's not? God, it would be great if it was, but I don't think it is. I think he got us. What a story, Mark. Det som är så fascinerande är att även efter att man har läst boken förstår man inte vem denne Tommy Wiseau är. Vi får inte veta hur gammal han är, inte varifrån han kommer, inte veta hur han tjänade ihop sina pengar. Det som gjorde det möjligt för honom att lägga någonstans kring $6 miljoner på den här filmen. Yeah, I think that's what's interesting about Tommy is as long as I've known him, he's still, a big part of him is still a mystery. And I feel like there's just things you're never going to know, and that's what makes him perpetually interesting. Efter många försök får jag fatt i Tommy Wiseau. Vi bestämmer träff i Edinburgh, som är sista stoppet på Tommy och Gregs Europaturné, där de visat filmen och mött fansen. You know, when you get people calling it like the Citizen Kane of bad movies, or the best bad movie ever made, or things like that. I think partially it's compliment, and partially it's just, you know, I am pro freedom, so you can say whatever you want. It doesn't affect me. It doesn't hurt you? Yeah. Why? Why should it? But I mean, you meant it as a serious movie. Yes and no, it all depends. I learned acting, you know, the more colors you have, the better. What this means that you put different elements to it, and then maybe you get a reaction. So you have to think about it, planning, etc., etc. Like Shakespeare said, to be or not to be. That is the question. Enjoy the room, I love you all! But tell me, people are a bit unsure, you know, they're not sure. Are you the director, or is it someone else who's the director? Is this a prank, or is this for real? Don't insult me, you know, so you should maybe go on the screen on the room. Thank you very much, okay? I'm tired, I'm wasted. I love you, darling. Come on, make love to me. Oh. The room is the room, you know, and we're happy where we are. The Room är ju egentligen inget prank, utan det är ju Tommy Wiseau som faktiskt har gjort den. Tror jag, fast jag skulle inte svära på det. Men själva ifrågasättandet, tvivlet, fyller en oerhört viktig funktion, nämligen som källkritik. Annars tycks det som att vi har lätt att gå på ett prank när pranket bekräftar vår egen världsbild. Då är det som om vi sänker alla skyddsbarriärer och slukar informationen utan att reflektera. Med hull och hår. Whatever we invent can be used for the greater good or can be used maliciously. Jag känner mig själv som en drönare ibland. Ja, nästa veckas program ska handla helt och hållet om drönare. Vi ses då. Ha det så bra. Hej då. Oh, hi, Mark.